Quiz me, whoop whoop whoop, quiz me, whoop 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 whoop. Fuck my life. Denna gång guys är quiz me test tillbaka. Nu var det ett tag sedan sist. Idag hittade jag det här quizet. Logo quiz. Jag vet att min skärmsmus, jag borde torka av den. Nu kör vi. Oj. Jag vet exakt vilken låt det är. Spotify tror jag. Och sen står det nu. Det här är inte Red Bull. Jag tror det är Starbucks. Namnge företaget. Blir den, det vet jag. Den vet jag faktiskt inte. Tinder, jag vet inte. Jag fick 4-4 på detta quizmetest. Det var den snabbaste quizmetestet jag någonsin gjort. Härligt. Jag brukar bara känna en video. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på detta quizmetest. Säger jag gilla och kommentera på mig. Så bring till någon del av smissning. Alldeles till. Tack för detta quizmetestet. Quizmetestet, vi ses nästa video. Hej då.